Då har vi ett litet meddelande gällande incheckningen här. Eftersom vi skjuter nu loppen här lite framför oss, så kommer vi också skjuta på incheckningen. Så att cirka klockan 19 öppnar vi upp incheckningen för er som inte checkade in då igår och som ska då tävla i morgon här. Vi kommer också ha incheckning även i morgon bitti mellan klockan 7:10 och 7:45 för er som inte då checkar in ikväll. Men alltså från klockan 7 ungefär så kommer incheckningen vara öppen ikväll för er som tävlar i morgon och inte checkade in igår. Ja, då var Lars-Erik Winberg, hans kart också borta från banan, och det är då dags för final i Junior 60. Vi har ju ett helt gäng på 29 förare här, och pole position innehas av Laurits Saxe. Bredvid honom i ruta 2, Christian Schell. Ruta 3, Benjamin Toft. 4, William Adolfsson. Ruta 5, Mats Schell. Ruta 6, Karl Lars-Erik Engelblad. Ruta 7, i fjärde startled, Ludvig Fransson. Ruta 8, Tor Sundberg. Femte startled, i ruta 9, Filip Engbäck. Och bredvid honom, ruta 10, Albin Sturesson. Startled 6, Bertram Saxe, Tobias Norman Gade. Startled 7, Fabian Sturesson, Olle Krona. Startled 8, alltså plats 15, Jonathan Lindelöf. 16, Alex Fredsson. Och där är de iväg. Det blev en omstart återigen. Dessa förare i Junior 60 vill så mycket. De är alltså lite för tidigare på att gasa iväg, vilket gör att vi får göra om starten här. Då fortsätter jag att läsa upp startlistan här. Vi var på startled 8 med Jonathan Lindelöf på plats 15, Alex Fredsson på plats 16. Startled 9, Alex Leandersson, Nico Lachnalahti. Startled 10, Felix Rolin i ruta 19, Wilmer Svahn ruta 20. 21, Oliver Hellqvist. 22, Louis Jonsson. 23, Alvin Ekberg. 24, Robin Hafström. 25, Emil Laurinen. 26, Tobias Billy Clausen. 27, Leo Nilsson. 28, Jakob Sjöman. Och 29, Enzo Hallman. Och då samlar vi ihop gänget och försöker dra ner farten fram tills den kommer ända fram och nära här. Och där släpper vi fältet iväg. Och då är det Christian Schell som tar den. Det blir lite knuffar i första kurvan där. Christian Schell har platsen före Laurits Saxe. Och då har vi en två kartar av banan just nu. Vi har två kartar, en i kurva 1 och en i kurva 2. Vi rensar undan om kartarna och så följer vi tätstriden här. Vi har slowed och vi ska flytta undan bilar som står illa till här. Vi går alltså in i slow. Ställningen just nu då är alltså Christian Schell 1, Laurits Saxe 2, Karl Lars-Erik Engelblad 3, Benjamin Toft 4, William Adolfsson 5, Mats Schell 6, Tor Sundberg 7, Albin Sturesson 8, Ludvig Fransson 9, Filip Engbäck 10, Bertram Saxe 11, Tobias Norman Gade 12, Fabian Sturesson 13, Alex Leandersson 14, Oliver Hellqvist 15, Jonathan Lindelöf 16, Nico Lachnalahti 17, Felix Rolin 18, Emil Laurinen 19,
Leo Nilsson 20, Leo Jonsson 21, Olle Krona 22, Alvin Ekberg 23, Robin Hafström 24 och de förra vi har tappat är då Alex Fredsson, Wilmer Svan, Tobias Billeklausen och Jakob Sjöman. Än så Hallman har inte kommit till start. Då är det ett varv till under slow, alltså förarna måste köra ett varv till under slow. Så att nästa gång de kommer ner till start och mål här så släpper vi fältet och de får börja resa igen. Då är hela gänget på väg ner för backen och när de nu kommer ner här så får de börja resa igen. Det är då grönflagg och Christian Schell behåller ledningen för Laurits Saxe. Ställningen står sig ut med hela ledet. Laurits Saxe närmar sig Christian Schell där framme. Försöker visa sig lite grann på insidan här. Och de ligger alltjämt kvar där. Vi har lite bit av plats neråt 12-13. Och vi ska se här nu när vi kommer över startmålet. Här blir det en fight om tredjeplatsen. Och då är det Carl Lars-Erik Engelblad som har tredjeplatsen där. Då ska vi se om det är Benjamin Toft som har klättrat upp till fjärde platsen då från att ha halkat ner lite tidigare. Och då är det tajt en bit ner där. Vi ska kika här nu hur ställningen blir. Vem är det som tar den här tredje platsen? Och de knuffas lite om vartannat där. Men alla håller sig på banan. Då är det Benjamin Toft som är uppe nu på tredje platsen. Karl-Erik Engelblad fick ge sig. Och efter har vi sen också William Adolfsson. Före det Christian Schell 1, Laurits Saxe 2, Benjamin Toff 3, William Adolfsson 4, Karl-Erik Engblad 5, Albin Sturesson 6, Mats Schell 7, Tor Sundberg 8, Bertram Saxe 9, Ludvig Fransson 10, Filip Engbäck 11, Fabian Sturesson 12, Tobias Norman Gade 13, Oliver Hellqvist 14, Jonathan Lindelöf 15, Alex Leandersson 16, Felix Rolin 17,
Niko Lachnalahti 18, Leo Nilsson 19, Olle Krona 20, Emil Lauronen 21, Lo Jonsson 22, Alvin Ekberg 23, Robin Havström 24. Och då är ledargruppen på väg ner igen. De är nu fyra stycken i denna ledargrupp. Och sedan är det en tight kamp om femte platsen där. Just nu är det Albin Sturesson som har den, men Carl-Erik Engblad är precis hack i häl. Då blir det kamp här nu om första platsen. Vi har en kart upp i sanden uppe vid trean, men han kommer ut själv igen. Så han är med på banan igen, och det var Mats Schel. Då har vi en fight om första platsen här. Laurits Saxe försöker att ta den här. Han tar insidan i kurva 2. Christian Schill försöker svara, men Laurits Saxe har just nu första platsen framför Christian Schill. Och där blir det en knuff mellan dem igen, vilket gör nu att det är Laurits Saxe som tappar på detta. Christian Schill tillbaka uppe på första platsen. Laurits Saxe ramlar ner. Och då har vi lite ombytta roller här uppe bland de fyra första nu. Då har vi Christian Schill för William Adolfsson som har tjänat på detta. Laurits Saxe trea nu, men gör direkt en försök på William Adolfsson och tar andra platsen återigen. William Adolfsson nere på tredje platsen igen. Därefter har vi Benjamin Toft som fyra. Albin Sturesson femma och Carl-Erik Engblad femma. Fightas även lite neråt plats 16, 17, 18 där, men vi följer just nu täten här där Christian Schell har första platsen. Laurits Saxe har nu återigen andra platsen. Benjamin Toft kämpar för att behålla tredje platsen, men är under attack av William Adolfsson. Albin Sturesson är också nära den här striden om tredje platsen här. Han ligger på femte just nu. Vi är alltså Christian Schell etta, Laurits Saxe tvåa, och då kikar de på varandra runt här, och Laurits Saxe tar över ledningen före Christian Schell. Vi har Benjamin Toft uppe på tredje platsen, William Adolfsson fyra, Albin Sturesson femma. Och återigen gör nu, och där hakar de i varandra. Christian Schell tar första platsen och Laurits Saxe tappar bak ett flertal placeringar på den fighten. Är han nu nere på fjärde, eller tar han tillbaka tredje platsen i alla fall? Ja, Christian Schell på första. Det är William Adolfsson just nu på andra plats. Laurits Saxe trea, Benjamin Toft fyra, Albin Sturesson femma. Carl-Erik Engblad sexa, Ludvig Fransson sjua, Bertram Saxe åtta, Tor Sundberg nia, Filip Engbäck 10. Christian Schell fick
på denna fight lite luft och har nu en liten bit bak till William Adolfsson som är nu då på andra plats. Och är det en kamp om tredje platsen, de här tre stycken kartar där som vill åt den. Och just nu är det då Benjamin Toft som har den tredje platsen. Vi har alltså Christer Scheletta, William Adolfsson tvåa. Vi hade Benjamin Toft på tredje platsen. Frågan är om han får lämna över den till Albin Sturesson. Just nu är det Albin Sturesson på tredje platsen och Benjamin Toft på fjärde. De är följda av Laurits Saxo och Carl Lars-Erik Engelblad. Då är det inte många metrar kvar och det ser ut som Christian Schell har en ganska betryggande plats i ledningen. Men där bakom är det en hård kamp om platserna. Vi har Christian Schell som tar första platsen. William Adolfsson andra platsen. Trea blir Albin Sturesson. Och fjärde platsen klättrar Laurits Saxe upp till igen efter att ha varit ett antal platser ner. Femma blir Ludvig Fransson. Benjamin Toft får ge sig och tar sjätte platsen. Carl Lars-Erik Engelblad sjua. Tor Sundberg åtta. Bertram Saxe nia. Filip Engbäck tia. Oliver Hellqvist elva. Fabian Sturesson 12, Jonathan Lindelöf 13, Alex Leandersson 14, Olle Krona 15, Leo Nilsson 16, Felix Rolin 17, Nico Lahti 18, Emil Laurinen 19, Louis Jönsson 20, Alvin Ekberg 21, Robin Hafström 22, Mats Schill 23, Tobias Norman Gade 24 och sen har vi då några